I en dunkel hörna av internet sitter en man med stora funderingar. Han vill ge sina följare spänning, hemligheter och mystik. Han vill ge sin publik så mycket mer. När jag har gjort mina videos här på kanalen så, ja, det är inte alltid jag liksom haft utrymme till att uttrycka mig och säga exakt allt jag vill säga, och ibland har det blivit väldigt kortfattat och så. Och väldigt många ämnen är ju djupa och det finns ju väldigt mycket man kan diskutera om och analysera och så här. Och efterfrågan på en podcast har ju varit ganska stor under en väldigt lång tid. Och jag har tänkt lite fram och tillbaka så här, och jag vill nog göra en podcast faktiskt. Men jag kan ju inte göra det själv riktigt. Så. Gadrinsö! Tjena! Jag hörde att du ropade mitt namn. Gjorde jag? Nej, men jag hörde att vi skulle ha något projekt där. Eller du sa att du inte kunde göra någonting själv. Ja, jag hade tänkt mig typ så här en podcast, alltså så. Har du några förslag eller? Ja, jag tänkte... Ja, alltså konditoripodden. Jag tänkte kakor. Man kan ju åka hem till... Varje avsnitt så åker vi hem till en ny tant och sen har vi spelat in en podcast där. Ja, alltså jag hade lite mer tänkt så här. Jag tror faktiskt jag skulle vilja hålla mig mer till mystik och så, lite som min kanal gör. Ja, musik. Alltså, klarinettpodden. Vad tror du om det? Nej. Dragspelspodden. Jag kan ha durspel. Det börjar bli mer poppis nu. Ja. Nej, mystik. Alltså tänk dig så här Titanic och grejer. Så här mystiska fenomen. Lite sådana. Titanic, det är den där... Det finns ju ett spel som heter det. Typ, spelpodd! alltså, fast familjespel, tänker jag. Ja. För du har ju en gaming, eller hade en gamingkanal, för det hade jag också. Så. Men jag tänker den här traditionella gamingen. Familjespel, Yahtzee. Jag är faktiskt inne på mystik. Tänk dig olösta mysterier då. Som ingen liksom känner till anledningen. Alltså något sjukt som har hänt. Eller någonting typ så här. Alltså någonting helt absurd. Typ så här paranormala lekar kanske. Spöken. Du, jag har en idé här. Mystikpodd. Alltså på temat mystik. Ja. Musikbyrån. Mystikbyrån? Det lät ju väldigt bra. Mystikbyrån, där kan vi ju sitta och prata om mystiska fenomen och skumma saker som har hänt här i världen. Och... Alltså vi... Dragspel och... Nej. Jag trampar i klaveret, så att säga. Ja. Vad heter det? Jordens undergång. Usch, det är väldigt laddat, men absolut. Vad kan det liksom innebära, jordens undergång? Ja, kan ju vara lite allt möjligt. Asteroider och sånt där. Precis. För alltså jag tänker vulkanutbrott, krokodiler, hajar med lasersvärd. Hajar med lasersvärd, absolut. Jag tänkte så här, typ så här. Hallucinationer och så här, säg typ paranormala lekar och mystiska båtar och massa sånt galet skit, va? Jag tänker mig så här. Och psykiska störningar, folk som förföljer folk och sånt. Ja. Det är mycket bra, mycket bra. Syndrom. Vi kan ju beta av, det finns ju en uppsjö. Ja. Men jag har förstått det rätt. Ja, precis. Tänk så här, legender, vad kommer hända i framtiden? Och gå in lite mer på det här med Area 51. Vad är det egentligen som händer? Där finns aliens. Det är alltså lite insider-info. Ja, det finns det. Det finns det? Ja. Du har svaret på frågan. Ja. Jag tänker, det här måste jag gå till botten med sen i podcasten här, om det blir någonting här. Måste fråga ut dig där. För jag har hört någonting om att du var född på
var det 1700-talet eller 1800-talet? Det var 70-talet. 79. Jag trodde det var på 1700-talet. Nej, egentligen. Alltså, det är 1679. Alltså. 1679, då föddes du alltså? Mm. Ja. Då har vi ändå en liten ålderskontrast här eftersom att jag var född 2017. Ja, ja, precis. Så... Du födde igår, tänkte jag. Förra året. Ja. Nej, men... vet ni vad? Du föddes i farstun i alla fall. Ja. Jag hade tänkt så här. Ja. Du är ju valpskott här på YouTube, för tusan. Ja, precis. Du är ju så här... Och du är ju drimse. Ja, det kanske jag är. Ja. Men jag tänkte så här... Jag har hört rykten. Jag tänkte så här, den 1 december... Ja. Att vi släpper våran podcast som kommer att heta Mystikbyrån. Som kommer ha allt sånt här mystisk fenomen och massa sådana saker. Ja, ja. Det låter fantastiskt. Det gör det. Så bygger vi upp så här en community kring detta. Liksom, och styr upp grejer och... Sådana där Patreons och vet du det, den där pratgrejen. Vad heter den där? Man gör Discord. Vi gör en Discord-grupp för alla mystikälskare. Mm. Det låter mm. helt fantastiskt. För jag tänker så här, alltså en podcast. När behövs en podcast? När kan man lyssna på en podcast? Ja... Själv så brukar jag, typ, om jag går ut och går, då brukar jag lyssna på podcast. Ja. Eller om jag åker tåg, då brukar jag lyssna på podcast. En del lyssnar på podcast när man ska gå och lägga sig och sådär, somna till podcast och sådär. Och en del lyssnar på podcast medan man sitter och spelar. Ja. Det är några områden som jag har hört i alla fall. Ja, ja precis. Alltså, absolut. Man kan göra det medan man gör någonting annat. Typ som när man sitter och... som du säger, spela. Det är som att lyssna på musik. Ja, eller en ljudbok. Eller om du lyssnar man kan byta på en podcast mot en bok ibland, kanske till och med. Så att, Ja, precis. Det finns ju ganska många lägen där en podcast... Där man kan lyssna på en podcast. Och jag tänker så här också, att man kan lära sig väldigt mycket av att lyssna på en podcast också. Mm. Det finns väldigt mycket lärdomar man kan dra. Jag vet ju att... du har ju snackat om DDoS-attacker och sånt. Och förklarat hur det går till ju. Ja, ja, precis. Och jag vet att du har snackat om mycket annat också. Du har hållit väldigt så här tekniska lektioner. Ja, så att, ja, fast jag är väl inte långrande där, hoppas jag. Nej. Han får hålla mig i pli om jag skulle bli långrande i något sånt där. Om det är, eller är det folk som bara, fan, det här var ju skitintressant. Alltså oftast när vi har pratat om DDoS och sånt där, det är ju sånt som är lite... som inträffar. Som, jag menar, folk som... gamer kan råka ut för oss. Så det är ju på internet där de här attackerna sker. Absolut. Och vart någonstans kommer man att hitta vår podcast då? Det är på dark web. Dark web. Darknet till och med. Nej, vi den kommer väl hittas på där man hittar poddar vanligtvis, ja, typ iTunes eller i valfri podcast app. Hoppas vi att det kommer komma. Vi är inte helt hundra på det. Nej, jag, vi bör styra upp. Ja, precis. Så jag tänker också så här, jag har en mikrofon ikon typ på ett bord på drimse.se. Trycker man på den mikrofonen så kommer man också komma till våran podcast. Men en sak är väldigt säker här, och det är att den kommer att heta Mystikbyrån. Och så söker man på det så kommer man att hitta den. Och på många ställen så heter vi Mystikbyran, eftersom att man inte får registrera domäner med liksom svenska bokstäver. Nej, precis. Så att, men så googlar man på Mystikbyrån så borde man hitta oss förhoppningsvis. Tänkte jag, det kanske inte gör det. Nej, men söker ni på... Ja, ju för sig. Vi har väl en... Har vi inte registrerat en YouTube-kanal också? Jo, den heter Mystikbyrån, heter den. Så. Ja, precis. Länk finns i beskrivningen, kanske på den här videon. Absolut. Även till vår Twitter. Följer man Mystikbyråns Twitter så kommer man att bli uppdaterad om nya saker där och vår podcast och så. Precis. Så det vi är inte så begränsade. Vi finns lite överallt faktiskt. Eller kommer finnas överallt, i vilket fall. Så att vi kommer att belysa väldigt många intressanta ämnen. Så att det kan vara lite så här att
Låt oss säga att avsnitt 3 kanske inte känns så jätteintressant på titeln, men kanske avsnitt 5 är jätteintressant. Så här, ibland kanske vi kommer att prata om båtar, och ibland kanske vi pratar om syndrom, och ibland kanske vi pratar om någonting paranormalt. Så att det är nog lite för alla här, känns det nästan som i alla fall. Ja, precis. Och jag tänker så här, det kommer ni se om ni prenumererar i mobilen, så alltså har en podcast-app där. Så då får ni en notifikation säkert, och då står det ju avsnittets namn och sådär. Då kan ni avgöra, är det här intressant? Nej, kanske inte var. Släng bort det avsnittet, och sen nästa avsnitt kanske är intressant. Ja. Vi försöker vara breda, men ändå försöker ha lite mystiska undertoner här i varje samtalsämne. Så här mysterier av olika slag eller konstiga företeelser. Ja, precis. Så. Fan, alltså... Sånt är ju ändå ganska intressant. Det är lite synd att när man själv var så här väldigt ung, typ så här i 12 och 15 års ålder, att man liksom inte lyssnade på podcasts och sådana saker, utan det var ju mer andra saker man sysslade med. Vad sysslade du med när du var liksom i ungdomen där? På 1600-talet? Ja, ja du, det var... Vad gjorde du för någonting? Liksom? Vi hade ju precis fått en vävstol till byn. Så att det var ju mycket, alltså, ja, väva och karda och klippa ull och sådär. Ja. Så det var ju min ungdom då. Ganska karg då. Men det var ju ganska lyx ändå. Fick vi ju för en gångs skull lite ullkläder. Det låter väldigt bra i alla fall. Ja, precis. Att du fick tillgång till det i alla fall. Ja, precis. Vad fan gjorde jag min ungdom? Allt möjligt. Ja, för sig. Ja, men då paranormala lekar gjorde jag i ungdomen. Några stycken så. Då har vi ett avsnitt, tror jag, eventuellt. Som ja, vi sparar det till podcasten. Vad du sysslar med i din ungdom. Så här, precis. Hackade du folk i din ungdom, Johan? Gjorde du det? Ja, nej. Nej, inte så mycket i ungdomen, utan det är mer... Som vuxen. Jag kan inte skylla på att jag var ung och dum. Inte, utan jag var bara dum helt enkelt. Ja. Gammal och dum. Gammal och dum, ja. Ja, nej. Men jag var ganska harmlös där. I alla fall det exempel jag kommer på nu. Ja. Så här, bara jag ställer en så här fråga som vi inte ska gå in på. Men tror du att det kan finnas liv på andra planeter? Det tror jag definitivt. Du tror det definitivt? Ja, jag tror inte att det är definitivt, men nej. Min tro är definitiv. Okej. Okay. men jag tror typ om jag skulle bli erbjuden, ja, du får 1 miljon om du har rätt på den här frågan, då skulle jag sätta den miljonen på att det finns liv på andra planeter än jorden. Ja, ja. Så men jag har ju inte något bevis på att det finns där, men typ annars, men jag håller lite koll på NASA och vad de upptäcker på Mars och så där. Det finns ju saker som pekar på att det kan eventuellt ha funnits liv på en annan planet i vårt solsystem i alla fall. Precis, så det kan ju vara ganska intressant också att prata lite om i podcasten här, så att det kommer att bli mycket spännande. Vem vet vad valpskott här, Johan, sedan om mig, vad han vad för kunskaper och vad han kan tillföra. Så här, det känns som detta... Så Niklas, han är ju inte någon kunskapsfattig, han inte. Jag menar, ni har ju sett han på hans kanal. Så att, han har ju video efter video. Han bara langar ur sig jävla faktaspruta. Ja, jag gillar att läsa mycket mystiska fenomen och så här. Så att... jag tror vi kommer att komplettera varandra väldigt bra här. Ja, det tror jag också. Så att, har du någonting mer du skulle vilja tillägga? Nej, inte så här på rak arm. Jag fyller år 4 december. Ja, jag tycker så här. Ja. Fast det bör inte skriva grattis någonstans. Jag vill bara tillägga. Får jag hälsa till någon? Valpskott önskar att ni lyssnar på Mystikbyrån. För hans högsta önskan. Ja, det är min högsta önskan. Ja. Så, men 1 december. Det är ett datum i alla fall som ni ska lägga på minnet. För då kommer vi att lansera våran podcast Mystikbyrån.
Precis. Och med det sagt så vill jag nog faktiskt tacka för mig för den här videon. Ja, jag med. Puss och kram. Hej.